Hello everyone, this is Ada, and welcome to part 15. This time I have a guest with me, and his name is Erik, he's here. Hello. And he's going to support me through this game. Okej, jag ska leta efter vaccinet då. Ja, men vad fan? Okej. Ska jag stänga dörren här? Tänk om någon kommer! Oj, förlåt. Jag har den öppen. Ser som du. Shit. Gör. Fan. Shit. Fan vad tur att du är här idag. Alltså jag skulle fan skita. Jag skulle gråta här om jag var själv. Vad är det för ljud? Fan. Shit. Hänga med dörrar. What? What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help! Ja, han var inlåst där. Vad är det? Copper tube? Va? Slå sönder hans huvud, vad fan. Looks like a part of surgical tool. A corpse in Morga is one only the name. Man ska kombinera med. Där! No need to inject the blood again. Jaha, det har den kanske i dig. Typ på notes. Typ på mementos. Oj! Okej, det är klart. Ut. Spring ut. Shit! Spring! Jag vet inte! Spring! Stäng dörren! Okej. Okay. Han är där. Nej. Han kan inte vara. Jag vet inte. Bro. Vad är det? Fuck. Okej, okay, det där var inte med på. Nej. Det är sånt. Okej. Spring. Han är där. Spring. Kolla bak. Eller? Vänta. Titt med musen. Ja, du klarar dig. Han var där. Kolla om du kan gå ner. Lampan, tryck på F. Jag tror du kan gå ner här nu. Ja. Ok,
Okej, we're going down. Han injektar sig själv. Okej, okay. He injected himself. Det är att jag gömmer mig bakom dörren. Ja. Okej, det var där vi kom ifrån. Okej. Okay. Okej, tänk inte då. Ner dit. Tryck med musen. Fuck, I'm so fucking chicken. Even though I'm looking, I'm so fucking scared. Va? Ja, jag vet inte. Göm dig, göm dig! Jag vet inte. Jag vet inte. Han är där. Fuck! Kolla! Nej. Jag tänker inte kolla. Why? You need to look if he's there. Kan du spela? Jo, det kan du. Spring bara. En fegis. Oh my god. Han gjorde det. Åh, helvete. Fan vad ljus det var här, det var inte så jävla. Åh, spring, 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 spring. Var borta? Nej. Var inte där vi kom ifrån? Där, gå dit. Var det? Okej. Okay. Don't you die on me. Vad ska vi hitta här då? Shit! Jag är rädd! Den stiger, den stiger. Dra upp den där. Kan du ta upp den? Kolla upp, kolla upp. Okej, okay, gå till höger. Han är säkert här någonstans. Ja. Där, vad finns det där borta? Sweating. Åh, fyll på lanten där. Och, ja, vi vet inte vad den där gör. Jag drar inte lilla. Okej, okay, skjut nu. Nu är det tyst. Nu är det jättetyst. Det är det nya monstret ju. Kolla på hans ansikte om du kan. Jag kommer! Jag kommer! In igen! Stäng ner den! Stäng ner! Öppna sig lite och kolla om han är där. Han kommer! Han kommer! Han kommer! Nej, jag ser det! Jag ser det! Jag står precis utanför! Nej! Vad ska jag göra? Spring någonstans! Spring! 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 Tänk om han är där. Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! Stäng dörren! Vad fan? Fan! Vad jag tror, de försvinner efter ett tag, men inte. Det är det jag tror, att det är någonting i huvudet på Daniel. Jaha. Aha. Time to walk slowly.
blood. That's scary. Daniel, turn around this instant. You are carrying the shadow with you. Åh, oh, muscles! Jag hatar de här muscles. Går det på de här då? De här skrämmer mig hela tiden. Vem är det som kommer? Ja, ja, ja. Kan du säkert någon här? Det är ingenting här. Är det de här första monsterna? Är det någon som kommer eller? Du. Nej. Ska jag stänga den här? Men, ska jag stänga? Nej, jag ska gå ut här. Han var där? Ja, han öppnade särskilt. Åh! Han är där, han är där. Han var där. Var han där? Han slog sönder smågrejerna. Nej, jag kom hit! Nej! Nej, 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 nej! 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 Vad fan! Sluta! Vad? Vi har dött tre gånger! På en film, fuck! Va? Vad ska jag göra? Vad fan ska jag komma förbi här? Ja, men... Nu ser han, nu vet han att han är här. Did you see me? Men vad fan! Ah, did you see me? Hey everyone, we needed to stop there because Erik need to go home. I wanna thank Erik Murman for supporting me on this part. And if you like this video, make so sure to subscribe, leave a like, and see you in the next part. No!